Ja, här står jag med Thomas Hanusek som avgjorde mot Beirut Café Ago med ett, ja det måste ju vara årets mål på Skytteholm. Berätta lite, vad hände? Nej men, bra match från oss. Vi spelade disciplinerade och vann bollen på egen plan han va? Ser att målvakten lite långt ut, får till en ganska bra träff. Ja, resten är historia. Ja men det var inte vilken målvakt som helst, det var ju Christian Kaufmann, han blev ju helt paff. En smäll från egen plan halva, behärskat in i mål. Men det känns ganska bra va? Det känns väldigt bra. Kommer vi leva till nästa match. Ja, det låter underbart. Du får lycka till då. Tack. Ha det bra.